Jimmy Svensson. Gift, sambo eller singel? Sambo. Ålder? 32. Nummer på tröjan? 77. Position i laget? Forward. Moderklubb? Karlskrona IK. Bästa egenskap som hockeyspelare? Kämpaglöden. Bästa egenskap som person? Rolig. Vem blir årets utropstecken i laget? Bergström. Vem vinner poängligan? Berga igen. Vem bestämmer hemma hos dig? Sambon. Vad gör du en ledig dag? Ja, umgås med familj och vänner. Vad gör dig riktigt, riktigt glad? Stora fiskar. Varför ska man kolla på KK i höst? Fartfylld hockey. Om du fick bestämma för en dag, vad skulle du ta för beslut då? Ja, lediga fredagar. På vilken plats slutar KK när serien är slut? Sexa. Vad gör du 5 september? Åker på länkryssning med KK. Hur slutar premiärmatchen mot Antuna? 4-2 KK. Hälsning till fansen. Ses i vinter.